väldigt stor. Min mamma gillade honom också, förstår inte varför. Han hade ju en hit som hette Forever and Ever. Den var jättekänd. Men ikväll så ska han spela en annan låt tillsammans med Östgöta Brasskvartett som heter Goodbye My Love Goodbye. Och då är det så att vill man dansa till den så går det alldeles utmärkt. Och då blir det ju inte sån här dans man står 2 meter från varandra, utan då är det så kallat tryckare, va. Och det finns möjlighet tillsammans med Demis här och Östgöta Brasskvartett att köra en tryckare här. Varsågoda, här kommer musiken i alla fall. Yeah.